Nu är vi här igen. Excel Bygg, Sten & Son i Enköping. Här står jag med en Hitachi skruvdragare. DS18 DSAL heter modellen. Det är en 18 volts skruvdragare. Två dubbla batterier. Ficklampa där extra. Och en liten här. Den kostar nu 1995 istället för 3995. Här har vi Bäckers träolja. Nu är det dags med trädäcken hemma. 199 kronor, 2,7 liter. Och här kan man få färgen på köpet. Det här är en hörndusch av INR. Den finns i måtten från 70 och upp till 1 meter. Man kan kombinera lite hur man vill där. Finns i klarglas, frostat glas och en hel del andra varianter. Profilen kan man få i krom, matt silver som här, eller vit. Priset nu är 6990. Sen finns det en kampanj där man kan köpa till ett duschset och blandare och ett borrfritt limningskit. Kom in så berättar vi mer om det. Nu har vi byggt om våran Svedbergs utställning. Kom in och titta på nyheterna. Sen har vi några prissänkta produkter också. Så välkomna! Det här med transporter, det sköter vi. Turbilen går dagligen till Bålsta. Välkommen till Excel Bygg, Sten & Son. En riktig bygghandel. Det lönar sig alltid. Hej, välkommen till Podbyggarna. Vi har öppnat upp en helt ny webbsida. www.spabad.se. Där hittar du våra sparmodeller ifrån Hydropool. Vi gör riktigt bra sommarpris för er som bor i Bålsta. Kom in till oss på Mätarvägen 5 i Kungsängen så får du ett bra pris av oss. Hejsan! Välkommen in till oss på Lillsjöns trädgård. Vi är din trädgårdsbutik på hemmaplan. Här hittar du växter och tillbehör, presentartiklar och snittblommor. Och vi har även blomsterförmedling. Och har du frågor och funderingar om växter och trädgård, kom in och prata med våran kunniga personal. Vi har öppet vardagar mellan 10 och 18. Lördagar och söndagar har vi öppet 10 till 16. Så titta in till oss på Lillsjöns trädgård, din lokala trädgårdsbutik. Här finns kunskap, kvalitet och kreativitet. Vi ses! Jo, jag tänkte ju få berätta om våra öppettider i midsommar också. På midsommarafton har vi öppet mellan 10 och 14. Midsommardagen har vi stängt i butiken. Men på söndagen har vi öppet som vanligt igen mellan 10 och 16. Glad midsommar önskar vi från Lillsjöns trädgård. Foto till körkortet, ID eller ett visum, ja det hjälper jag dig med. Du kanske vill ha en ny bild på webben, hemsidan, en film. Ring gärna fotograf Tore Dahlström 070 571 7000. Välkommen! Hejsan, då var vi på Renas Biltvätt tillbaka. Och som ni säkert vet kör vi måndag till fredag. 9-18, lunch 12-13. Nu kör vi ju juni ut och nu försöker vi även göra bilarna rena under så mycket vi kan. Och som ni säkert vet är det ett ställe där bilen blir renast. Och här uppe på Renast tvättar vi då motorcyklar, bilar, husvagnar och husbilar. Ni kan då gå in på vår hemsida och boka själva, renasbiltvätt.se. Eller ringa upp till oss på 0700 20 90 15. Välkomna! Välkommen till Bålsta Optik. Kom till oss så får du uppleva färg för första gången. Ja, det har du ju upplevt tidigare, men någonting utöver det vanliga. Ta med dig dina nuvarande solglasögon och kom in. Jämför med Mao Jim, de fantastiska solglasen. Världspatenterad, polariserat glas som du kan få i alla dina styrkor. Revolutionerande, säger jag. Kom in. Jag ska inte berätta mer. Du måste komma och se. Se färg för allra första gången. Oavsett om det är med styrka, utan styrka, progressiva glas eller vanliga, enkla. Kom. Kom. Bättre än så här kan det inte bli. Mm.
Hej och välkommen till Tore TV. Det var mycket skolanslutning nu i veckan som var. Nu ska vi upp till kyrkcentrum där Potency Education hade sin avslutning. SFI, svenska för invandrare, ja, de hade sin avslutning på BCGF en kväll. Per Andersson, vd på Håbo Marknad, han lämnar nu sitt jobb. Det var många som passade på och avtackade han här i onsdags eftermiddag. Jag tycker att det här är både en rolig dag och en sorgsen dag. Rolig för din egen skull och för dig och din familj. Men sorgsen för Håbo kommun. Jag har ju haft äran att få företräda Håbo kommun en gång tidigare. Då hade du lagerchans och ni firade, jag kommer inte riktigt ihåg. 35-årsjubileum var det. Just det. Och då var jag där nere och firade det. Och som företrädare för Håbo kommun. Och nu är det ju som kommunstyrelsens ordförande som jag företräder. Och nästan hela kommunstyrelsen är här för att tacka av dig. Vi tycker att du har gjort ett fantastiskt arbete för Håbo kommun. Och med ditt engagemang och din vilja och din drivkraft tror jag inte att vi kan hitta någon annan. Det är nog ingen idé att vi försöker att leta efter det. För jag tror att där är du nog unik. Och jag vill tacka dig för allt fint arbete som du har gjort för kommunen och för bolaget och för våra företagare i vår kommun. Och du och jag har ju varit ute på ett 50-tal besök per år. Och jag känner ju det förtroende hos de företag som vi har besökt också för just dig och din person och det jobb som du har lagt ner. Men nu önskar jag att du kan släppa det här. Inte riktigt tycker jag. Vi kan få ha lite hjälp så där än så länge. Men annars så tycker jag att du kan släppa det här och njut av ålderdomen, säger man så. Den kommande ålderdomen så. Och njut av ledigheten och friheten som du och din familj kommer att kunna njuta av nu. Därför överlämnar vi en bukett rosor. Och så, en liten som det är också. Och så, jag håller med om allt han heter, så jag bara skjuter, njut av din fortsatta ungdom. Tack ska ni ha allihopa. Tack. Vi ska fortsätta med lite skolavslutning. Gröna dalen hade sin avslutning ute på skolgården i det fina vädret.
Tre fullsatta bussar svängde in på Krägga herrgård. Det är ju Ninas bal. I'm gonna be famous. Famous. Ha lite längre ner. Ha hela dagen. Oh shit. Välkommen, Johanna Svensson. Frigårdspriset delades ut på biskops Arne i en fin ceremoni. Och det här gjorde man i fredags eftermiddag. Fridegårdspriset utdelades första gången 2006. Håbo kommuns stora kulturpris spänner över tre berättarfält. Litteratur, film och teater. Och prissumman är 100 000. Och när man står här och ska hålla ett sånt här tal idag så vill jag särskilt rikta ett varmt tack till Hans Söder för sitt stora kulturengagemang som har spelat en mycket, mycket viktig roll för hela Håbos kulturliv. Men också haft en synnerligen stor betydelse för Jan Fridegårdsprisets instiftande. Men idag, fredagen den 13 juni, är det åter dags att dela ut 2014 års Jan Fridegårdspris till en mycket värdig mottagare, Michel Wenzer, filmregissör, kompositör och fotograf. Och med det, Michel, så vill jag lämna över en traditionell statuett skapad av konstnären Rune Rydelius. Och ett jättestort grattis till Jan Fridegårdspriset 2014. Skörbydagen där barnen fick bekanta sig med stallet och se lite Pippi-teater bland annat. Tyckte pappa den där musen? Du ser jätteknasig ut den ena. Han nu inte följa med till barnhemmet i alla fall. Du kan ju inte bo här alldeles ensam på stall Förby. Ja,
hemmet, säger hon. Här. Inga problem. Vars var hon var stressad? Ja. Stannar du? Tack för att du tog tid att titta på Tore TV denna vecka. Vi kör i Bro, Kungsängen, Enköping och Bålsta. Och sen kan du alltid se den här sändningen på YouTube, toretv.se, Facebook, toretv.se eller min egen hemsida, toretv.se. På måndag är jag tillbaka i ett nytt program. Och sen vill jag passa på att önska alla er en riktigt fin midsommar. Hej då!